Han är våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller alla hela kvällen, ingen åldersgräns. Gäller mot och konsekvent. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Säg det till tjejen och kompisens vän, Sven. Att den som inte dansar nu är våldtäktsman. Varför är det konstigt att alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Jag känner igen din stil, jag har sett den förr. Men det börjar redan när jag dansar fram till dörren. Hela kompisgäng av våldtäktsmän från 12 till 5. Han träder i stånd och fjärde batong.